Ja, här bra folket i Malmö. Hatar jävla massa grejer, typ så invandringen och sånt liksom. Så när de fick spel på invandringen så drog de själva från Malmö. Ut till en liten by norr i Skåne. Säg inte vad den heter för dem. De vill ha dem för sig själva. Där skulle de leva isolerat. Kvinnorna skulle odla grönsaker och männen skulle hugga ved. Alla iklädda klassiska folkdräkter. Svenska fanan patriotiskt vajande så i vinden i bakgrunden. Men det blev ju inte riktigt som de hade tänkt sig. Istället så började de knulla grisen direkt och knulla alla de andra djuren och knulla sina föräldrar också. De brydde sig inte. Bara blev så. De var så jävla tunga. De öppnade sitt eget McDonald's med en enorm dalahäst med Hitlermustasch som symbol. Där inne bakom disken stod Jimmy Åkesson och serverade deras egna koldolmar. Det var en avhuggen kuk inslaget i en Sverigeflagga. Sen började de tillverka Jankum. Det är sånt knark som uppfanns i Afrika. Man tar en petflaska så skiter man och pissar i den. Och så får det jäsa lite. Sätter man en ballong på toppen så fylls den med gaserna. Kan man ta och boffa det sen? Ja, jag vet inte exakt hur det funkar. Men vill ni veta får ni kolla på internet. Sen ökade inavlen så de blev förslappade i hjärnan och glömde bort att stänga sina munnar så de gick runt med tungan hängandes ut i tid och otid. Det gjorde att deras tal blev slappt och sluddrigt och gurglande. Så deras ansikten förvreds och deras kukar vreds och kroknade så de började knulla sig själva i röven. De tyngsta homofoberna tog livet av sig och överlevande, de blev gravida och började föda sina barn genom röven. Det var dags för inavlen att skapa en helt ny ras. De vita babianerna. De gick på alla fyra, täckta av vita hår. De hade en röv fram och en röv bak så man såg ingen skillnad på dem. De åt och sket och knullade och födde barn genom samma hål. De hade ett språk som bestod av tre stycken läten. Det betydde äta, knulla, sova. Förvisso var det inte så många som förstod varför. Men det spelade inte så jävla stor roll. De gick ändå bara runt och face på varandra. Nu var det dags för en ny religion. Allt var förbjudet i den. Förutom en gång om året då man fick döda en närstående och böga lite i befruktningssyfte. Gudabilden, Radu, det var en pinne som skulle finnas i vart hem och tillbads genom att knullas fyra gånger om dagen i alla fyra väderstrecken under hyllande tjut. Radu, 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 Radu! Till slut fick det gamla gardet bra folk nog av den här nya generationen så de fick utvandra från Grisaknullabyn till det enda stället som ville ta emot dem. Malmö. I flera årtionden så kunde skolbarnen läsa i historieböckerna om Grisaknullabyn. Ända fram till 2055 då man ansåg att benämningen vita babianer var rasistisk. Så då bytte de bara namn till neoneandertal special.
Så fick de heta. Och det heter de igen idag.